När man åldras så kan man säga att på ett sätt så blir man klokare, visare, skickligare och erfarnare. Men tyvärr gäller inte det kroppen. Här har vi funktion och här har vi ålder. Här blir man till. Här fyller man 19 och sen börjar kroppen åldras. Och här någonstans så har vi kanske 115 år. Ja, åtminstone var det den möjligheten man hade när man föddes att bli 115 år. Sen beror det lite på hur man har levt. Hur det har gått. Har man rökt så försvinner tio år. Och har man drabbats av svåra barnsjukdomar utan att bli vaccinerad så kan man förlora tio år. De gamla vi har träffat... så är det väldigt Många som under uppväxten har upplevt svält. Och det innebär naturligtvis att man har inte fått den bästa starten i livet. En del väljer rätt föräldrar och har bär goda gener som innebär att de faktiskt åldras långsammare. Och den som har allra bäst gener och lever under optimala förhållanden skulle kunna bli 128 år. Medan en hel del människor har valt fel föräldrar och åldras mycket snabbare. Och De har då inte, när de föds, någon möjlighet att bli mer än 90. Men det viktigaste med det här är att när man är i 20-årsåldern och i 30-årsåldern, så är man ganska lika varandra. Men när vi kommer bort till 90-årsåldern, de gamla som vi har i äldreomsorgen, då har vi fortfarande någon stålfarfar här som är pigg och frisk och vital och sköter sig själv. Samtidigt har vi 90-åringar som utan sjukdom, men bara på grund av åldrandet, har blivit så sköra. Så de blir mer olika varandra när de blir gamla, våra gamla. Och det innebär ju att när man möter gamla människor så måste man göra en individuell bedömning och ta reda på vad har den gamla människan för resurser kvar för att man ska kunna ge en god vård och omsorg. Den här kurvan kan beskriva vad som händer med våra hjärtan. Ja, hjärtat när man är 90 år kan inte gå lika fort som när man är 20. Och varje hjärtsammandragning kan inte pumpa lika mycket blod. Samma sak med lungorna. När man blir 90 år så kan man andas in och ut mindre och syresätta mindre blod. Man kan säga att en 90-åring har ungefär en lunga kvar att andas med. Och det innebär ju att när en gammal människa får tecken på lunginflammation då måste man som undersköterska väldigt aktivt se till att den här patienten får komma till läkare, får rätt diagnos och får behandling. Det är ganska avgörande hur snabbt man upptäcker och misstänker en lunginflammation om den gamla människan ska överleva. Den där kurvan kan beskriva vad som händer med njurarna. Ja, en genomsnittlig 90-åring, då har njurarna förlorat halva sin kapacitet. Några av er såg kanske tv-programmet Sveriges bästa äldreboende. Där var en liten gumma som hade fått Alvedon brustabletter. Och I fast stod det är att Alvedon brustabletter får man inte ge till gamla människor under en lång tid, men hon hade fått det av sin läkare. Vilket innebar att hon hade lidit av svår hjärtsvikt i massor av år. Genom att bara byta ut Alvedon brustabletter till vanliga Alvedon så blev och 24 liter vatten lättare. Plötsligt kunde hon gå och dansa igen. Det är ett exempel på att hur en vanlig läkemedel faktiskt kan vara livsfarligt när man blir gammal. Och ändå betraktas som ett ganska snällt läkemedel. Men åtta Alvedon brustabletter motsvarar hela dygnsbehovet av koksalt när man blir gammal. Det är, ett, ja, det är också något som man måste tänka på att gamla människor tål inte allt för mycket salt i mat. Den här kurvan kan beskriva vad som händer med matsmältningsorganen. Förmågan att på kort tid tillgodogöra sig mycket näring är också nedsatt när man blir gammal. Det tar längre tid att spjälka proteinet i hamburgaren, eller i köttet eller fisken, vilket innebär att den gamla människan kan inte äta allt för mycket på kort tid, utan måste sprida måltiderna över dygnet. Det är alltså omöjligt för en 90-åring att som en ung människa äta en stor måltid mitt på dagen och, och kunna tillgodogöra sig den här näring man behöver. Man måste sprida måltiderna. Och Socialstyrelsen har ju sagt att nattfastan får inte överstiga 11 timmar. Och 11, Till och med 11 timmar kan för en de här gamla, som är lite extra köra och har lite extra nedsatt förmåga att godgöra sin näring. Eller... Nästan hälften av de här gamla har dessutom fått läkemedel som försvårar mag-tarmkanalens förmåga att godgöra sig mat. Läkemedel i kombination med åldrandet gör att Måltidsordningen och att den sprids över dygnet är helt avgörande för de gamla människor och inte ska svälta ihjäl i onödan. Den där kurvan beskriver vad som händer med vårt immunförsvar. Ja, vi får ett sämre immunförsvar när vi blir gamla. Det blir långsammare, vi får sämre effekt när vi vaccinerar mot influensan. Men det värsta av allt är ju när gamla människor inte får tillräckligt med mat. Då försvagas immunförsvaret ytterligare. Då får de massa svampinfektioner, då får de då får får de de lunginflammation. Och så kommer bältrosen. De har ju som barn haft vattkoppor men immunförsvaret har hållit vattkoppsvirusen under kontroll. Men när immunförsvaret försvagas, då får man helveteselden – bältros. Vad händer mer när man blir gammal? Jo, när man åldras så får man mindre vatten i kroppen. En ung standardpatient, en man på 30 år, han består till åtminstone 50 liter av vatten. Den gamla lilla gumman från äldreboendet kanske bara har 20 liter vatten i kroppen. Och då finns det massa läkemedel som är vattenlösliga. Och ger man samma vuxen dos vuxendos, till den här unge mannen, så får han rätt dos. För den lilla gumman så innebär det då 2,5 gånger högre koncentration på grund av att hon har mindre vatten i kroppen. Sen går ju den här mannens njurar mycket fortare jämfört med den här kvinnan vilket innebär att det tar kanske 5, 6, 7 gånger längre tid för läkemedlen att lämna kroppen hos den gamla kvinnan. Men det är kanske inte det värsta. Vi har sett när vi gått igenom demensboenden i Umeå så såg vi att de demenssjuka fick i sig en halv liter för lite vatten varje dygn. Så det normala är kanske att man har 40 procent av kroppsvattnet kvar. Men dessutom, just demenssjuka människor dricker väldigt dåligt. Har ofta ingen, upplever inte samma törst och kanske inte heller har förmågan att få tag i vatten. Men det innebär ju att när vinterkräksjukan kommer, när det drabbar en ung man så blir han ju dödssjuk, men det beror ju på att han är en man och inte så mycket på att han blir egentligen så sjuk. När han har kräkts i ett dygn så har han förlorat fem liter vatten och då har han med åtminstone 45 liter kvar. Han borde inte vara så sjuk. Men för den lilla gumman med vinterkräksjuka som bara har 20 liter vatten att ta av. Hon är i praktiken i svensk äldreomsorg idag ofta dödsdömd. För ofta får hon dropp för sent, om hon överhuvudtaget får något dropp. Och här måste man ju vara väldigt aktiv i äldreomsorgen och även på sjukhus, att se till att gamla människor i tid får tillräckligt med vätska. Och har de kräkningar och diarré så måste de i tid få dropp för att de ska överleva. Det är samma sak när en gammal människa ramlar. En ung man har sex liter blod i kroppen om han ramlar och bryter höften. Blöder han en liter under operationen så är det ganska ofarligt. Om den här lilla gumman från äldreboendet som bara väger 40 kilo, hon har kanske två liter blod i kroppen när hon ramlar och bryter höften. Får inte hon blod? Ja, hon får inte blöda mer än max en halv liter innan man måste ge henne blod. Men det värsta är att det finns många exempel där man väntar alldeles för länge, och så dör patienten i onödan i samband med en höftoperation. Det behövs ju, ja, Eftersom ni som lyssnar på det här inte är läkare så tror jag att ni förstår att man måste vara mycket mer aktiv och ge vätska till gamla. människor. Och att Det är mer bråttom att ge blod om den gamla människan blöder. Och naturligtvis också att den viktigaste förutsättningen för att den gamla människan ska få en God vård har förutsättningar för rehabilitering förutsättningar för att återhämta sig. Förutsättningar för att inte drabbas av trycksår, och fallolyckor och onödiga, dödliga onödiga infektioner. Det är att det här med maten fungerar. Det är A och O. Det är den viktigaste förutsättningen för att gamla människor ska kunna ha ett gott liv och inte dö i förtid.